Mycket bra. Djupt imponerad. Jättebra. Stefan Sahl. Ser ni någonting som är gemensamt för de här tre personerna som har varit uppe på scenen? I så fall vad? Förlåt mig? Precis. Händerna. För att citera de här dasslocken. Vad fan ska jag göra med dem? Och en del bestämmer sig för att jag vet om att händerna är ett bekymmer, jag ser det. Så att under kursens gång då så bestämmer man sig för att nej, jag ska helt enkelt låta händerna vara helt naturliga och låta dem bara vara vid sidorna. Och så ska jag bara prata så här. En liten signal som jag ger till er och alla skrattar och ni ser samma sak. Jag gör så lite med kroppen. Jag bara vinklar armbågarna lite för mycket. Så blir det väldigt konstigt, eller hur? Ja, men jag är helt avspänd här. Om jag står... Det här var ju ett sätt att attackera publiken på. Och där... Då, det blir ju liksom... Ja, då får man ju en bild av den personen ganska snabbt. John Wayne, eller?